Varsågod. Nå, vad väntar vi på? Vi är det fria fjällets första nybyggare. Hus ska byggas, land ska brytas. Sätt igång! Vi är ju uppe på Bredfjället nu, vid en gård som heter Norra fjället. Den har sina rötter i 1600-talet. Och hela det här området är ju en unik oas i ett annars ganska bullrigt område, nära de stora städerna. Det är 2 kvadratmil med tystnad, ormossar och kantarellskogar och stora sus från granar som har stått där i 100 år. 30 små sjöar. Och så finns det spår av människor överallt. Du ser gärdsgårdar, du ser små ruiner av stugor. Och några gårdar som ännu står kvar från, som har rötter i 1600-talet. Det är nya hus förstås, men du har vackra slottarängar, små ljusa gläntor i skogen. Så det här är ett område som inte bara jag älskar, utan väldigt många människor. Jag samlade ett gäng omkring mig som kunde teater. Proffs av olika slag. Och så började vi sommaren 2011 och planerade detta. Så började vi skriva manus. Och framförallt vi började jaga pengar. För vi ville sätta ribban högt och göra en riktigt professionell föreställning. Vi har så många hängivna människor. På scenen och utanför scenen som älskar det här projektet. Så vi spelar nu Häxor, krut och kärlek. Alltså det här handlar om ett tema som också är aktuellt idag, va? Människor på flykt, undan krig och ofärd. Va? Och i det här fallet folk som fick sina gårdar brända 1612 av svenska soldater, observera. För det här var norsk land, folk talar norska och det var danskarna som styrde, de var ockupationsmakt. Och här uppe på här vid kusten då, så tog sig de här bönderna som fick nästan allt förstört. Va? Regi, alltså många tänker sig att regissör är någon som bestämmer precis hur det ska vara allting och sådär. Det kanske ligger en viss sanning i det, men för mig är det väldigt mycket att folk ska, att få folk själva att bestämma hur de vill göra och hur de ska agera tillsammans. Att få en grupp att fungera ihop. Det kanske är så här, va? Du gömmer dig här. Vänta på att se vem det är som kommer ut. Mm, när du ser att ser det är hon, på en direkt gång. Här. Alltså direkt. Mm, just det. För det är ju det som är det speciella med teater, att få liksom en grupp att fungera. Det är egentligen, man skulle kunna säga att vara regissör för teater är som var vilken duktig företagsledare som helst. Eller dålig för den delen också, det finns ju både bra och dåliga. Men för mig är det så, att få en grupp att fungera och nå ett gemensamt mål. Så det är ju i alla fall slips som gäller nu då? Det är slips. Ja, det är mycket kläder. Fast sen tycker jag det är väldigt roligt att göra när det är mycket. Så jag tycker det är kul ofta att göra när det är mycket. Så. Se varje kväll. Så nu är det så här att det här har inte Stefan gjort förut, så därför gör jag det idag. Ja. Du gör det pedagogiskt. Du gör det pedagogiskt. Det är ja. Smickskolan nu. Ja, det är smickskola. Då gör jag så här. Det här Stefan spelar ju domprost, eller vad säger man? Ja, biskop vet jag. Biskop. Och väldigt solbränd, säger jag nu. Ja, för solbränd. För solbränd. Ja. Men man kan ju inte kräva
att folk ska hålla sig hemma. Tunga för både rygg och själ flyr vi både eld och förtryck från såväl brännesvenskar som danska fogdar. Satansdyrkan som beklagligen uppstod bland allmogen. Det är du fram den första av de anklagande. Jag har ganska stora förväntningar. Jag tycker det här är en sån spännande, fin sak som görs. Dag blev till natt. Min sorg den var stor. De pekade och sa, du är skökan i byn. Min synd är ju blott att jag blev en mor. Själv tackar jag Gud där uppe i skyn. Jag har jättestora förväntningar. Jag har två stora förväntningar. Att det är ett bra spel och att det inte är för mycket mygg. Jag har jättestora förväntningar. Krut och dunder och häxor och allt vad det var. Jag tycker hela grejen är så fantastisk. Alltså, att man gör en sån här grej och gör den så... Organisationen här känns så otroligt genomförd. Alltså. Man välkomnar nere i Ljungskile, vägen upp. Alltså man blir verkligen omhändertagen. Jätteskönt. Ni två, ni har alltid varit fjällets synkryggar. Käskat för överheten. Pungat ut med skatt. Skövlat skogen en massa bättre. Nu blir det väl samma tröst. Håll dig!